med lite cribs här. Jag tänkte jag skulle visa vad jag har för kryddor då. Jag kör ju givetvis tabasco här. Samt med en pepparmix. Soja, givetvis. Dijon måste man alltid ha hemma. Här kör vi en vitlökspeppar, HP-sås givetvis. Fantastisk sambal olek. Funkar alla grytor. Så jävla bra. Chili, peppar, muskotnöt. Muskotnöt ett måste för alla meat lovers. Pasta eller vad fan är du säger. Kryddpaprika här. Jag har mängder med olika typer av buljonger för såsgrunderna som jag kör väldigt ofta. Vi har kardemumma, har vi grönsaksbuljong, varsågod, curry, vitlök, vi har oregano, vi har kanel, vi har det mesta som behövs göras. Vi har även en te-variant, lingonlängtan här uppe, högst där uppe. Även flera, och givetvis som alltid en skotte hemma. Man måste alltid ha en skotte hemma. En skotte hemma. Man måste alltid ha en skotte hemma. En skotte hemma. Man måste alltid ha en skotte hemma.